Kan man vara kristen? C.S. Lewis. Bok 3. Kristen moral. Om kardinaldygderna. Förra avsnittet skrevs ursprungligen för radio som ett kort anförande. Har man bara 10 minuter på sig att säga något måste man offra snart sagt allt för att hålla sig kort. En av mina huvudanledningar till att dela upp moralen i 3 delar, som är bilden av skeppen som seglar i konvoj, var att det verkade vara det snabbaste sättet att täcka hela fältet. Här vill jag ge en bild av en annan uppdelning av ämnet som gamla författare gjort. Jag hade inte tid för den i radio, men jag tycker den är mycket bra. Enligt detta längre upplägg finns det 7 dygder. 4 kallas kardinaldygder och de 3 övriga kallas teologala dygder. Kardinaldygderna är de som återfinns hos alla kulturfolk. De teologala dygderna är de som i regel bara är kända bland kristna. Jag ska ägna mig åt de teologala dygderna senare. För tillfället talar jag om de 4 kardinaldygderna. Ordet kardinal har inget att göra med kardinaler i katolska kyrkan. Det kommer från ett latinskt ord som betyder gångjärn. Det kallades kardinaldygder för att moralen hänger på dem som en dörr på sina gångjärn. Det är klokhet, måttlighet, rättfärdighet och själsstyrka. Klokhet innebär praktiskt sunt förnuft. Att göra sig besvärligt att tänka igenom vad man håller på med och vilka följder det troligen får. Nu för tiden tänker väl de flesta vara knappast på klokheten som en dygd. Kristus sa att vi bara kunde komma in i hans rike om vi blev som barn, och många kristna har därför rent av föreställningen att det inte spelar någon roll vilka dumheter man gör, bara man är en bra människa. Men det är ett missförstånd. För det första beter sig de flesta barn mycket klok när det gäller sådant som de verkligen är intresserade av. De tänker igenom dem synnerligen förståndigt. För det andra, och som Paulus påpekar, menade Kristus inte att vi skulle förbli barn till förståndet. Tvärtom, han sa det inte bara åt oss att vara oskyldiga som duvor utan också vara kloka som ormar. Det är barnets hjärta, men den vuxnes huvud han gillar. Han vill att vi ska vara okonstlade, helhjärtade, tillgivna och läraktiga som snälla barn är. Men han vill också att varenda gnutta förstånd vi har ska vara på alerten, stridsklart och i bästa skick. Att du ger pengar till välgörande ändamål betyder inte att du inte behöver bry dig om att ta reda på om pengarna verkligen går till välgörenhet eller ej. Att det är Gud du har i tankarna, till exempel när du ber, betyder inte att du kan nöja dig med samma barnsliga föreställningar om honom som du hade när du var 5 år gammal. Det är förstås alldeles sant att Gud inte älskar dig mindre eller har mindre användning för dig om du råkar ha fått en hjärna av andra sorteringen. Han har plats för människor med mycket litet vett, men han vill att alla ska använda det vett de har. Det goda rådet är inte Charles Kingsleys "var god min skatt, den var klok som vill det", utan "var god min skatt och glöm inte att det betyder att du ska vara så klok du bara kan." Gud är inte mer förtjust i intellektuella slöfockar än i några andra sorters slöfockar. Om du funderar på att bli kristen, varnar jag dig. Du ger dig in på något som kommer att ta dig i anspråk med hull och hår och huvud. Som väl är går inflytandet åt andra hållet. Den som uppriktigt försöker vara kristen kommer snart att märka hur det skärper förståndet. En av anledningarna till att det inte krävs någon särskild utbildning för att bli kristen är att kristendomen i sig är bildande. Det är förklaringen till att en obildad troende som Bunyan kunde skriva en bok som
kristens resa som slog hela världen med häpnad. Måttlighet är olyckligtvis ett av alla de ord som delvis ändrat innebörd. I vissa sammanhang betyder det vanligen helnykterism. Men på tiden då den andra av kardinaldygderna fick namnet måttlighet betyder inte alls något sådant. Måttlighet syftar inte särskilt på drickande utan på alla slags nöjen, och det innebär inte att man avstod från dem utan att man inte gick till överdrift. Det är ett misstag att tro att alla kristna borde vara helnykterister. Det är islam, inte kristendomen, som är den helnyktra religionen. Naturligtvis kan en viss kristen eller varje kristen i vissa stunder ha skyldighet att avhålla sig från alkohol. Antingen för att han är sådan att han inte kan dricka alls utan att dricka för mycket. Eller för att han befinner sig i sällskap med andra som gärna dricker för mycket och inte får frästa dem genom att själv dricka. Men poängen är att han av ett gott skäl avstår från något som han inte fördömer och som han gärna låter andra ha nöje av. Ogina människor utmärks av det dåliga draget att de inte kan tänka sig att avstå från något. Om inte alla andra också gör det. Det är inte den kristna tanken. En människa som är kristen kan av olika skäl avstå från alla möjliga saker. Giftermål eller kött eller öl eller bio. Men börjar hon påstå att de här sakerna är något ont i sig, eller börjar hon se ner på andra som inte avhåller sig från dem, då är hon fel ute. Att man idag har begränsat ordet måttlighet till att handla om alkohol har vållat åtminstone en stor skada. Det har blivit lättare för människor att bortse från att man kan vara precis lika omåttlig i fråga om annat. En man som gör golfen eller motorcykeln till det viktigaste i livet, eller en kvinna som inte ägnar en tanke åt något annat än kläder eller bridge eller hunden är precis lika omåttlig som en som super sig full varenda kväll. Det syns förstås inte lika tydligt utanpå. Man raglar inte omkull på gatan för att man är bridge eller golfberoende, men Gud låter inte skenet bedra. Rättfärdighet betyder mycket mer än den sorts rättvisa som skipas vid domstolar. Det är det gamla namnet på allt vi nu för tiden skulle kalla schysst. Det ingriper sådana saker som att vara hederlig, att inte ge mindre än man får, att tala sanning, att hålla löften och allt som hör därtill. Och självstyrka omfattar mod av bägge slagen. Det slag som trotsar faror och såväl som det slag som står ut trots vedermödor. Stakar kanske den närmaste svenska motsvarigheten idag. Man märker förstås snart att det inte går att utöva någon av de andra dygderna särskilt länge förrän man får behov av den här. Det finns en sak till som det är värt att trycka på när det gäller dygderna. Det är skillnad på att utföra en enstaka rättfärdig eller måttlig handling och att vara en rättfärdig eller måttlig människa. Även om man inte är en bra tennisspelare kan man då och då få in ett bra slag. Men en bra tennisspelare menar man någon som efter ett otal bra slag vant sina ögon och sina muskler vid att spela bra. De har vissa drag eller kvaliteter som dröjer kvar även när han inte spelar. Precis som matematiker har ett visst sätt att tänka och se på saker, även när de inte ägnar sig åt matematik. På samma sätt skaffar sig den som framhärdar i att handla rättfärdigt till sist vissa karaktärsdrag. Och det är ett sådant karaktärsdrag hos en människa snarare än hennes enskilda handlingar som vi syftar på när vi talar om en dygd. Det finns en anledning till att göra den här
skillnaden. Om vi bara hade de enskilda handlingarna i åtanke skulle vi uppmuntra 3 vanföreställningar. Nummer 1. Vi skulle kunna föreställa oss att det inte spelar någon roll hur eller varför man gör någonting, bara man gör det rätta. Och det är oväsentligt om man gör det villigt eller motvilligt, glatt eller tjurigt, för att man är mån om sitt goda rykte eller för handlingens egen skull. Men sanningen är den att en riktig handling som utförs av fel skäl inte tränar upp den inre kvalitet eller karaktär som utgör en dygd. Det är denna kvalitet eller karaktär som verkligen betyder något. Om en dålig tennisspelare slår riktigt hårt, inte för att han ser att det behövs ett riktigt hårt slag, utan för att han ilsknats till, skulle hans slag kanske råka vinna just den matchen åt honom, men det skulle inte bidra till att göra en bättre tennisspelare av honom. Nummer 2. Vi skulle kunna föreställa oss att Gud helt enkelt kräver att vi lyder en uppsättning regler när han egentligen vill att vi ska bli en viss sorts människor. Nummer 3. Vi skulle kunna föreställa oss att dygderna bara behövs i detta livet, att vi skulle sluta vara rättfärdiga och modiga i livet efter detta, eftersom där inte finns något att bråka om och inga faror att trotsa. Det är visserligen alldeles sant att det förmodligen inte kommer att finnas tillfälle att utföra några rättfärdiga eller modiga handlingar i nästa värld. Men vi kommer ha gott om tid att vara den sortens människor som vi bara kan bli genom att utföra den sortens handlingar här och nu. Poängen är inte att Gud vägrar dig tillträde till evigheten om du inte har vissa karaktärsegenskaper. Poängen är att om man inte besitter åtminstone en tillstymmelse till dessa egenskaper, så finns det inga yttre omständigheter som skulle vara himmelska för en. Det vill säga, ingenting som skulle kunna ge oss den djupa, starka, orubbliga glädje som Gud har i beredskap åt oss.